Torfinn, hva sier du hva som gynnes? Inte väl. Det gynnes vel, ja? Ja. Jag ska festa som kommer in. Hette første kom inn, og til fra det her, Tøyne Fjose? Nej, från Jan Petter Bäckstein. Fra Jan Peter Beckstein, ja. Ok. Og hva? Han var första livet så. Oj, det lukar som att sitta och amma. Ja. Og jeg står løda for tikkun. Ja. Ja? Försörjning, det är spännande. Spennende. Det får jag nog äta, eller? Ja. Jag vet inte vad det är som. Ja? Jag vet inte vad det är. Ja, ja. Og hva for de som ikke kjenner til fjås, hva det som måneder og hesen, og så en vanlig fjåse? Det så här det kan gänga läs, alltså det är stor mål då. Det kan aldrig få sig äta. Ja. Så är det så med mjölken är automatisk. Roboter har den mjölken då. Hej. Är det här att ta? Hon verkligen.